Så. Hej och välkommen allesammans. Kom gärna fram här och slå er ner. Jag heter Britt Gren. Jag arbetar på Region Skåne. Och vi har faktiskt den stora förmånen att ha tagit hem lite EU-pengar så att vi kan köra ett stort projekt och möjliggöra laddning av elfordon och förhoppningsvis också tankning av fordon på flytande gas framgent. Vi ser projektet som en möjliggörare, och det gör vi tillsammans med ett partnership i både private och public kontakter. Så att vi tycker att det här är en bra form för att anta utmaningen om att få till en fossilfrihet och nå 70% till 2030 som vi har som mål. Som sagt, en möjliggörare är vi, och det vi ska prata om idag, det är också en möjliggörare. Det är styrmedel och incitament som möjliggör att vi får till elektrifiering, vi får till fler alternativa drivmedel. Och för att starta lite förväntansfullt då, så är vi väldigt glada för de styrmedel som nu har kommit på plats. Jag vet att regeringen har jobbat väldigt hårt för att få fram dem. Och vi är som sagt väldigt förväntansfulla för vilken verkan de kan få. De har ju bara varit igång några få dagar, så vi kan inte säga att vi har något facit än. För att vi ska kunna få ordning och reda på detta här seminariet så har vi en väldigt insatt moderator, Jakob Lagercrantz. Välkommen upp. Tack så mycket. Och tack Britt. Du kommer tillbaka sen på slutet när vi ska summera. Och jag ska göra min plikt som moderator att är det någon som inte vill bli filmad, för det här kommer att filmas, det här kommer att läggas ut sen på Öresundshusets olika kanaler, så kan ni ta en brun papperspåse över huvudet. Skämt åsido, vill ni inte bli filmade, håller vi sidan från kamerans riktning. Jakob Lagercrantz heter jag, grundade 2030-sekretariatet för några år sedan. Vi ska vara en blåslampa i häcken på både politik och näringsliv. Och jag säger det med ett leende för att det händer så mycket nu. Det är lite grann att det är dags nu att rulla upp armarna och börja, för att vi har fått en del styrmedel på den svenska marknaden. Vi kommer att höra om den norska marknaden där det går som tåget, kanske man inte ska säga, det går som elbilen. Vi kommer att höra lite mindre roliga saker, kanske från Danmark där det inte riktigt går så bra, men är de svenska styrmedlen det som behövs för att vi ska få igång utvecklingen och försäljningen av miljöfordon? Britt sa att vi har två stycken styrmedel som just har fötts. De kom till vår styrmedelsfamilj, och det är bonus-malus. Det vill säga att man får en bonus om man köper en lågemissionsbil, nollemissionsbil. Och du betalar en malus, en straff. 3 år betalar du höjd skatt om det är bil som släpper ut mycket. Det gäller för alla sålda, nya sålda bilar. Och vi har fått ett krav, en reduktionsplikt, där bränslebolagen måste successivt blanda in mer och mer lågemissionsbränslen, minska CO2-utsläppen från bränslena, alla våra drivmedel i Sverige. Här är två väldigt viktiga styrmedel. Räcker det? Nu ska vi diskutera det här, och jag bjuder upp vid detta bord, det politiska bordet, vår miljöminister Carolina Skog, välkommen upp. Och Jessica Rosencrantz, vice ordförande i trafikutskottet. Ett väldigt aktivt trafikutskott som har eldat på bra. Och ni har faktiskt fått igenom väldigt många långsiktiga incitament nu, precis innan mandatperioden är slut. Sen har vi näringslivet. Och då har vi från Danmark, Henrik Rasmussen, du är head of e-mobility på E.ON, e-mobility Nordic på E.ON i Danmark. Och du kommer att prata danska. Vi är i Öresundshuset, så det må vara hänt. Och vi har Marina Manes Backum som är kommunikationschef på Nissan Nordic i Norge. Ni ser här, vi har ett bord med politiken. Och vi har ett bord med näringslivet. Och lite grann vad jag vill få fram här. De här styrmedlen, incitamenten som finns på marknaden. Räcker de för att näringslivet ska våga, ska vilja, ska vara intresserade av att driva på utvecklingen? För det är ju ett växelspel er emellan. Carolina, du måste vara nöjd. Ni har fått väldigt mycket på plats.
ni har inte överdrivet mycket protester från näringslivet. Utan nu, är du nöjd eller är det något du saknar? Jag är oerhört stolt över att kunna presentera de här två kraftfulla styrmedlen på frågor som många har försökt lösa. Och jag gick ut oerhört hård när jag var ny minister. Och mer eller mindre första dagen lovade långsiktiga styrmedel. Och nu har de trätt i kraft. Klart att jag är stolt. Oerhört stolt. Men är det inte är det något du saknar? Ja, men det här betyder inte att vi är färdiga. Vi har mycket mer kvar att göra i trafikstyrningen. Utöver att få rätt val på plats så måste vi också jobba med effektiviteten av hela transportsystemet. Det är fortfarande ett problem att väldigt många resor som kan lösas effektivt genom gång, cykel och kollektivtrafik löses ineffektivt med bil på korta sträckor i städer, i tätorter. Där har vi mer kvar att göra. Och sen har vi också fortfarande den stora diesel... Vad säger man så här? Dieseln hovrar också, som jag upplevde, över trafikpolitiken. Så den här stora globala dieselskammen som bilindustrin lyckades sälja in dieselbilen som en miljöbil genom clean diesel. Den finns ju fortfarande kvar. Den ger fortfarande effekter. Så sent som väldigt nyligen skrev Naturvårdsverket upp sin prognos om förväntade dödsfall på grund av luftföroreningar i Sverige. Så vi har fortfarande inte fått ihop klimat- och miljöpolitiken. Men det säger luftkvalitet och klimat är fortfarande två frågor som inte är helt integrerade. Har vi mer kvar att göra? Vi kan inte lösa klimatet på kostnad av våra barns hälsa. Men för att vara lite schysst mot bilindustrin, man kan alltid kritisera dieselfordon och det som har skett där. Men det var ju miljöfordonsdefinitionen från 2013 som tillät även snåla dieslar och bensinbilar. Absolut, och det var ett oerhört stort misstag. Men idén kom från bilindustrin. Ja. Sen fanns det alldeles politiker som gick på det. Och de som har betalat är faktiskt de som växer upp i våra städer. Barn som har blivit sjuka av detta eftersom det har lett till att de hälsoskadliga luftföroreningarna har ökat. Så jag vill lägga fokus på hälsoaspekten och inte bara prata koldioxid. Allt viktigare. Miljözonerna är också beslutat att vi får se hur städerna väljer att införa dem. Och där har de alla möjligheter just att fokusera på hälsan. Jessica, ni har varit ett jätteaktivt trafikutskott. Full fart, egna utredningar, mycket förslag. Dessutom är ni har samma åsikt i när det gäller klimatlagen. Den arbetades fram i miljömålsberedningen, så egentligen är ni huvudsakligen övergripande överens, sen kanske inte om detaljerna. Men vad säger du? Du har sett bonusmalus är på plats efter långt havandeskap, så föddes den här om dagen. Reduktionsplikten. Vad mer skulle du vilja se? Eller är du nöjd? Nej, men jag tycker det viktiga är, som du är inne på, att vi är överens om målbilden. Och då kan man tycka att det är väl enkelt att bli det. Men det är det ju inte alla gånger heller. Så det tycker jag är väldigt, väldigt bra. Sen kan vi alltid bråka och diskutera exakt vilka styrmedel vi ska använda. Men det är väldigt bra att vi är överens om de breda penseldragen. Och som du säger, i en lite märklig parlamentarisk situation som vi kanske ändå alla får vänja oss vid även de kommande åren, om man ska vara ärlig, så har vi tyckt att det har varit viktigt från riksdagens sida och trafikutskottets sida att också göra egna utredningar, driva på, göra tillkännagivanden om allt ifrån nationella cykelstrategier till biodrivmedel till flyget och allt vad det kan vara för någonting. Jag tycker att den här regeringen har gjort mycket bra. Alltså flera av de här idéerna kring bonusmalus och reduktionsplikt, de har ju hängt med ett tag, så är det ju. Och flera kloka tankar föddes ju redan i FFF-utredningen från alliansregeringens tid och sådär. Så jag tycker att det är väldigt bra att de är på plats. Sen om någon då ställer frågan, räcker det, så kommer ju alltid svaret förmodligen att vara nej, per definition någonstans. Det är en ganska ledande fråga. Mer behöver ju göras. Då tycker jag att det dels handlar om
ge kommuner fler verktyg. Vi kommer säkert komma in ännu mer på miljözoner, men jag tror att det finns andra mer aptitliga och lågt hängande frukter. Till exempel att möjliggöra för kommuner att ha olika parkeringsavgifter beroende på vilket bränsle och vilken miljöklass som bilen har. Det borde vara ett väldigt enkelt verktyg för kommuner som de inte har idag. Jag tror egentligen inte att vi har olika uppfattningar där, men den möjligheten finns inte för kommuner idag på det sättet. Jag tycker också att kommuner bör kunna reservera platser för bilpooler på gatumark på ett helt annat sätt än vad som går att göra idag. Det finns ju ingen juridisk definition och då kan man inte heller göra särskilt dedikerade parkeringsplatser i gatumark mer än att man måste krångla något väldigt med regelverken. Så några sådana lågt hängande frukter tycker jag att politiken egentligen borde ha rätt ut de här 4 åren redan, men har inte gjort det. Sen tycker jag, nu har vi ju Danmark och Norge här, men om man då ändå ska nämna Finland, som inte är på scen, men som är ganska proaktiva och jobbar med det här mobility as a service, där vi börjat liksom gå ifrån att se de olika trafikslagen i olika stuprör och mer koppla samman dem i någon slags mobilitetstjänster. Mm. Där har vi mer att göra. Och jag vet att man gör jättemycket i Göteborg till exempel, på Lindholmen, och forskar kring detta och på andra håll. Men hur kan vi koppla ihop kollektivtrafik med ett system med hyrcyklar eller bilpooler? Kan du prenumerera på mobilitetstjänster i framtiden? Där ligger inte Sverige i framkant just nu, men där tror jag vi kan göra mycket, mycket mer. Det låter ju underbart med det ni båda säger, och du håller väl med om i princip allting som Jessica sa här, att jo, det är spännande lösningar framåt. Ja, absolut, men jag har frågan om bilpoolsdefinition. Det har vi haft uppe. Vi såg till att lägga in det i utredningen om cirkulär ekonomi. För att komma fram till det. Det är bara att rätta till det. Det finns ju ingen som helst politisk konflikt. Miljöbilsparkeringar är mer komplicerat. Det finns ju flera kommuner som har. Och sen så har vi domar som säger att det inte går. Men det är flera kommuner som faktiskt har gjort det. Jag tycker inte det är en lika klockren lösning. Jag vill gärna skilja på bilens yta och bränsle. Jag tycker det är olika frågor. Om vi nu ska gå till, vi börjar med Norge. Du nickade vid något tillfälle där, Marina. Berätta hur, för de som inte känner till utvecklingen i Norge, när Leaf kom till Norge 2011, då var fossilbränsleandelen 85-90%. Hur stor är den idag av nybilsförsäljningen? Ja, av nybilsförsäljningen idag så ligger ju rena elbilar på nästan 30% så långt i år, och det är fantastiskt. Hvis du tar med plug-in hybrider och hybrider, så är vi på gott över 50%, och det var vi också i fjol. Så det är klart utvecklingen har gått rekordfort. Ja. Och Nissan är ju stolt över att få lov att vara med på den utvecklingen. För själv om vi är en producent som fortsatt producerar väldigt liten andel av vår totalproduktion är elbil, så är det som är målet i Nissan, och faktiskt dessa tingene dere snakker om, att vara med på och bidra till bättre både lokal miljö men också globalt då, på CO2-utsläpp och så vidare. Så vårt mål är ju att vara med och driva den utvecklingen vidare. Och det är kanske det vi är mest stolta av på Nissan. Vi är kanske den producenten då, som har varit med och föra det här vidare i väldigt många marknader och pusha fram och driva lobbying och vara med i många marknader. Vi är den producenten som säljer elbilar på flest i flest marknader globalt. Också där det är vanskeligt att sälja dessa elbilar. Utvecklingen satte ju igång när det kom en riktig elbil på marknaden. När Nissan Leaf kom med sin första elbil till vettigt pris och någorlunda räckvidd. Det var ju då utvecklingen kom igång. Hur stor del av er försäljning idag är elfordon i Norge? Nå i år så kommer vi nog till att sälja runt 80% Nissan Leaf och EV200. 80% av alla sålda Nissan-bilar i Norge är elfordon? Ja, det blir det. Och vad är det? Det har varit mycket subsidier, mycket stöd, olika stöttordningar. Man har åkt tidigare, man har fått åka i kollektivtrafikfält, man har åkt genom bompengen, har man sluppit. Det sker en liten förändring nu. Man sänker möjligheterna för elbilar att köra gratis, men ändå det är fördelar. Det kommer att vara det framöver. Ja, succékriteriet i Norge, hvis vi ska ta det rast och kort, så är det, succékriteriet har varit att man har gjort det ekonomiskt möjligt för kunder att välja miljövänlig. Och det är det viktigaste rådet jag kan ge till svenska politiker. Sörg för Guds skull för att det är större forskjell mellan noll och så kallt lavutsläppsbilar som kanske inte är så lavutsläpp som man kunde tänka sig. Benytt deras möjlighet att bruka, satsa pengarna deras på något som de vill få reducerade CO2-utsläpp på helt säkert. Inte något som kanske kommer om man väljer att köra miljövänligt på
på el då, i delar av tiden. Så det är det viktigaste, att man har gjort det möjligt för kunder att välja ren miljövänlig eller ren nullutsläppsbil. Mm. För det är en ny teknologi, det är osäkerhet runt det. Det är viktigt för kunder att känna sig trygga på valget sitt. Det är ganska dyrt att köpa en ny bil, det är det näst dyraste du gör efter en bil eller nej, efter ett hus eller en lägenhet. Så det har varit det viktigaste. Så självklart så har vi bilavgifter som gör att när man tar bort dessa avgifterna och tar bort moms så gör det att bilen blir konkurrensdyktig priset. Det är det viktigaste. Men det, ni har ju konkurrenter. Volkswagen kommer med en motsvarande golvstorlek, någon av de mest sålda i Sverige, som kommer att kosta 250 000 och gå 45 mil om 2 år. Mm. Och då kommer ni med nästa som ligger ungefär samma, för ni brukar ju jobba med varandra. Men det sker ju väldigt mycket på bilfronten nu, så känns som det är dags för en äntligen är det nu det händer. Ja, det är en revolution. För bara för 5 år sedan, så visst vi var på en bilutställning, så var det ganska lite elbilar att se. Det var fortsatt lite utopiskt. Det var fortsatt lite sån, ja, kanske kommer det, kanske inte. Hvis du är på en bilutställning idag så ser du att alla producenterna har en plan för att lansera ganska många nya elbilar. Så det är det man tänker är framtiden. De allra flesta bilproducenterna tänker att det är det som kommer. Mm. Henrik, nu har vi hört om Norge. Och det såg bra ut i Danmark fram till 2015, och sen skedde någonting i politiken. Man tog bort stöd till elfordon. Berätta vad som hände och hur det påverkade er verksamhet. Alltså den gången vi började med elbilar i 2013, det är faktiskt 5 år sedan. Jag har 5-årsjubileum och min första bil var en Nissan Leaf. Jag vet inte hur många som kör elbilar här, det ska jag alltid testa. Hur många har kört elbil? Hur många har kört elbil? Det var ovanligt lite. Ja, det är bra. Ta chansen. Men där skedde ju det att politikerna fick kolla fötter, fordi man såg att det lige pludselig med en gång blev sålt riktigt många, och det var Teslaer på det tidspunkt. Och det gav en oro politisk och finansiellt. Ett problem, fordi man såg att det var riktigt många skattekronor som undgick statskassen. Och så införde man med en gång, eller man gick bort från skattefritagelsen, vilket gjorde att det blev oro i marknaden. Och det är det, der er mitt råd till jer faktiskt, att det allra viktigaste både som förbrukare men också som professionell, alltså oss där laver infrastrukturen eller säljer lösningar i det hela taget, så ska det vara stabilitet och långsiktighet i det. Och det är det man har sett i Norge. I Norge har man ju varit igång i de sista 10 år. Det startade inte med Leaf, det var faktiskt förr, har vi också lärt. Men det har faktiskt varit otroligt mycket en god riktning i det, och det har varit konsistens. Så det är i alla fall det allra viktigaste, det är det långsiktigheten, så man får en förtroende hos som förbrukare på det här. För det är ju inte sådan i dag att rammebetingelser för exempel i Danmark inte är gunstiga, för där finns fortfarande ingen skatt på elbilar faktiskt, alltså på de billigaste elbilar, på en Tesla, men på en Nissan Leaf finns nästan ingen skatt på. Så den är faktiskt konkurrensdyktig. Men man har skapat den här oro i marknaden och fått talt elbilarna ned. Så jag vill säga, det der ska till för det första, det är ju att få den här stabilitet, sådan som man kan se långsiktigt. Det andet med, at man skal have folk ud og køre i elbiler. Det bliver ikke talt så meget om her, men det har vi faktisk også gjort en masse for. Vi har lavet de her elbilsløsninger med Drive Now, med Green Mobility, altså med Free Flow Car Sharing i byerne, hvor vi har kombineret rejsekortet, så man kan anvende det i bil, man kan anvende det i toget, man kan anvende det til at leje en cykel faktisk, og få kombineret de her ting. Det har fået en masse mennesker ud og køre i de her elbiler, og som Christina Bøv siger, 96% af alle elbilister er glade bilister. Så når man først har prøvet det en gang, så bliver man addiktet til det her. Christina Bøv er generalsekretær i Elbil Norge, og en af elbilsdrottningarna i Norge, den andre står her. Om du skulle få önska, vad skulle vara det viktigaste den danska regeringen kunde göra för att du som företag och e-mobility-representant skulle känna dig trygg med att utvecklingen sätter fart? Vad är det viktigaste? Alltså det vill gärna vill ha, det är självklart en, alltså vi är ju, elbilarna kommer till att vinna, det är ju inte någon tvekan om det, så alltså elbilen kommer till att vinna på lång sikt, men det kommer inte av sig själv, för där en baby ska nurses och den ska ha lite hjälp. Och jag tänker, ett system som det svenska kunde vi ju gott leva med, alltså med ett bonus-malus-system för exempel, det har vi inte och det kommer givetvis inte, men stabilitet och det vi talar med regeringen om nu och måske den nykommande regeringen, vem vet, jamen det är att för exempel få fastfrosset afgiftsniveauet, så man har något långsiktigt. Och få en lösning för company cars, alltså firmabiler, som idag blir brandbeskattet, och en elbil som är relativt dyr, den får en relativt hög beskattning. Så det är ingen incitament för en company car eller en firmabil. Så företagsbilar är högre beskattade. Ja, Henrik nämnde någonting, om jag vänder mig till er. Bonusmalus är fantastiskt för att du tar från de smutsiga och ger till de rena. Det belastar inte statskassan. Ni har till och med lagt upp det så att det blir plus på kort sikt.
när fransmännen startade sin bonusmall, så gick det med 3 miljarder i förlust de första åren, och det är ju inte bra. Bonusmallus bra, men så tog Henrik upp någonting. När skatterna minskar, när vi kör, för i Sverige kör vi på en mångfald av bränsle. Vi har el och vi har alternativa drivmedel som gas och biodiesel, och etanolen lär komma tillbaka, och vätgas. Hur ska ni få in skatterna till statskassan på lång sikt? Ja, det är en sak som vi har förändrat den här mandatperioden. Det är koldioxidbeskattningen på bränslet. Mm. Det är väl erkänt ett väldigt effektivt miljöstyrmedel är koldioxidskatt. Men hittills i Sverige så har det ju varit med låg nivå, och sen så jättemycket ångest, och så har man höjt och så har det varit jättemycket ångest. Nu har vi ju lagt en indexering på den som ligger lite högre än den ekonomiska utvecklingen. Och den är lagt på en nivå så att den miljöstyrande effekten ska bibehållas över tid. Men betyder det att ni får in mer pengar på de fossila bränslena, så ni klarar att de som kör på alternativa bränslen inte betalar samma bränsleskatt? Ja, det man kan säga att någon sån garanti kan vi inte säga att det finns. Det beror lite på hur snabbt det går. Men det indexeringen gör är att den bibehåller, alltså den skapar integritet kring i koldioxidbeskattningen. Mindre förutsägbarhet. Man vet precis hur mycket det kommer att öka. Det kopplas till den ekonomiska utvecklingen, men också att den miljöstyrande effekten behålls och inte eroderas, vilket en annan troligtvis skulle göra. Så det är också ett väldigt viktigt system. Tyvärr tror jag, vet jag inte om det här indexeringen, vad jag förstår, så liksom, lever den farligt vid ett regeringsskifte. Det har vi tyvärr inte verkar stöd för det. Men det är en sån här, för att tänka riktigt, riktigt långsiktigt, är det en sån här pusselbit som vi menar behöver vara på plats. Jessica, vad har ni diskuterat här i trafikutskottet? För att 21% av våra bränslen i Sverige är alternativa bränslen eller drivmedel. Så faktiskt, det här är någonting man behöver ta tag i. Har ni diskuterat hur det skulle se ut att bibehålla skatteintäkterna till statskassan? Kanske inte i trafikutskottet explicit, i och med att frågan ligger på andra utskott, men det är klart att det hänger samman. Men det hänger ju samman naturligtvis. Ja. Men först vill jag säga bara kring den här, det är ju inte en indexering med KPI, utan det är en överindexering, så det räknas ju upp mer än inflationen. Jag har respekt för tankesättet på ett sätt. Samtidigt, om jag ska problematisera, så har ju en bil en livslängd på 17 år. Mm. Det är klart att det är bra med långsiktighet för alla, både producenter och de som har köpt sina bilar, men det är klart att 16 kronor milen är liksom inte jätteenkelt alla gånger att få ihop tillvaron om du bor i Gävleborg och inte på Södermalm. Så att det är varför vi ibland från Moderaternas sida faktiskt försöker problematisera när det kommer väldigt stora alexanderhugg från den här regeringen, som dieselförbud om 2 år eller överindexering av... Indexering är motsatsen till alexanderhugg. Vi har en plan för 20 år där alla vet hur mycket det kommer att öka. Jo, men som din partikollega i Stockholm, Daniel Heldén, sa, det är väl bara att köpa en ny bil för folk, och det tror jag lite elitistiskt sätt att se på det. Men hur som haver, vad vi vill ha, nu är det stora svaret är att vi tror att dagens skattesystem, vi gjorde liksom ett stort häv på 90-talet och fick lite ordning och reda och lite likvärdighet i systemen och allt vad det var. Vi vill ju egentligen ha en ny skattereform, och då handlar det inte bara om just den här sektorn utan brett. Men jag tror att det går tillbaka till den här sektorn också. Regeringen vill införa en kilometerskatt. Vår kritik är ju att den läggs ovanpå alla andra skatter. Men i grund och botten vad vi säger är, vi borde titta brett. Hur ska vi faktiskt kunna göra om så att vi inte har dubbelbeskattning av koldioxidutsläpp, utan hitta ett enhetligt system. För det är klart att vi hoppas att vi går den vägen, det vill säga att vi inte får in några pengar längre på bensinen, i och med att ingen kommer köra på det längre. Men då behöver vi absolut, vi är politiker, då måste vi hitta nya skattebaser. Ja, Marina, ni pratar... Jag behöver också få svara på... Ja, det ska du få göra alldeles snart. Jag tänker Marina ska få komma in emellan, annars blir det bara mellan er där ni svarar på varandra. Men du ska få svara. Marina, ni pratar om en pay as you drive eller en vägskatt eller någonting för elfordon. Berätta hur man diskuterar i Norge. Ja, jag känner inte detalj alle, altså den videre utviklingen som har vært nå den siste tiden, men det er absolutt noe som diskuteres å ha det, og så ha det da selvfølgelig fordelt, altså det koster mer hvis du kjører en bil som forurenser mer, og mindre hvis du kjører en bil som forurenser mindre, sånn er det. Men at kanskje ta en del av avgiftene over på det, og ikke da nødvendigvis på kjøp av bilen da. Finns även i Kalifornien där man börjar testa just det här. Och det finns faktiskt ett spännande förslag från regeringen på tunga fordon där det var en avståndsbaserad skatt, men med reduktion
om du kör på biobaserade bränslen eller på vägar där det inte finns alternativ. Så det är bra. Två grejer ville du svara på, men vi ska inte... Nej, men... Ni vet vad jag menar. Jo, men när det kommer sakfel vill jag kunna replikera. Ett, det finns inget dieselförbud. Det är verkligen en tramsnivå att lägga diskussionen på det. Vi har introducerat ett miljözonsregelverk som kommuner som har dålig luft. De säger så här, det betyder där barn dör på grund av att de går på gator. Så menar vi att kommuner ska kunna agera, och det är miljözonssystemet. Där kan man bland annat reglera var dieselbilar kan köra. Några kommuner diskuterar att möjligtvis i konsensus politiskt införa det på några gator. Men det är väl till och med EU-lag att vi får inte lov att utan åtgärder ha gator där vi överträder EUs miljökvalitetsnorm. Så är det, och vi har ett plikt att göra det. Och för att kommunerna ska kunna agera, då menar vi att de ska kunna ha en palett av olika åtgärder, och att miljözoner är en sån som vi menar att kommunerna ska ha tillgängliga. Det håller på att diskuteras, och det kan utformas på olika sätt, och det är upp till kommunerna. Det kommer att tillämpas på olika sätt också ute i kommunerna. Den andra delen är att vägslitageskatten läggs inte ovanpå alla andra, utan den ska ju ersätta Eurovignett. Den är på tunga sidan, på tunga fordon, så är ju liksom, tanken bakom vägslitage är att ersätta Eurovignett, en avgift som i praktiken bara betalas, eller till stor del betalas, svenska åkare till en avståndsbaserat system som ska betalas av alla, och där man kan lägga in, och vi föreslår att man lägger in en differensiering beroende på effektiv motor man har. Ja, men då är det inte så stor skillnad mellan er. Jag tänkte att nu våra representanter från Norge och Danmark skulle känna att det finns en härlig samstämning i Sverige. Och det gör det egentligen. Ni har... Jo, men det är då, det vill jag gärna säga, att vi har klimatlagen på plats, att vi är överens, och att vi är överens, det är så här, vi har ett jätteaktivt riksdag, och det har ju varit en förutsättning att jag har kunnat vara aktiv. Jag vill gärna också betona det. Jag har inte på något sätt agerat i ett vakuum, utan har haft ett tydligt stöd från riksdagen, och att vi har nu ett sektorsmål för transportsektorn är oerhört viktigt för alla, oavsett vem som sitter i regering, men också för näringslivet. Så det finns mycket bra också. Det finns ett svenskt uttryck, det här måste vara mumma för dig, det betyder att det låter bra med långsiktighet. Jag tänkte nu här att jag arbetar i alla tre länder, både Norge, Danmark och Sverige. Jag kan säga att regelverket är fullständigt olika, och jag jobbar också lite i Tyskland, och där är det helt annorlunda. Tar I inspiration från de andra länderna när I gör era regelverk här? Finns det en daglig dialog det här? Och det nästa fråga, kommer vi någonsin till ett regelverk som är gemensamt för de nordiska länderna till exempel? Ja, men vi tittar självklart väldigt mycket på länder som är lika Sverige när man tittar på ett nytt styrmedel. Och då är de nordiska länderna given. Liksom, par, liksom, det som man jämför sig med. Och sen har vi också diskussion inom Nordiska rådet. Från svensk sida så skulle vi nog också gärna nosa på tanken om gemensamma regelverk, men det är inte lätt framkomligt om jag läser läget där just nu, får jag nog säga. Men till exempel har vi väldigt mycket tittat på Norge och elbilsutvecklingen, och det viktigaste när vi tittar på Norge, det är ju att det så tydligt konfirmerar att politik styr beteende. Det är ju inte så att vi sitter och så finns en marknad där ute som, utan politiska beslut, styrmedel, påverkar beteende. Det är den viktigaste läxan vi har tagit hem från Norge. Jag tycker att det finns positiva delar ni gjort. Och sen tycker jag också att det faktiskt gjort vissa misstag. Och det är jättebra att vi kan få studera dem och inte måste upprepa dem. Vi har hört om framgångar och misstag idag tidigare. Jessica? Ja, nej, men överhuvudtaget så tror jag att vi är ganska dåliga på att titta gränsöverskridande. Och då menar, det gäller alltid från hur vi bygger vår infrastruktur, om man ska vara ärlig, där vi... Ja, många av oss pratar om att vi ska använda järnvägen bättre, men vi planerar ju liksom efter landsgränser, och sen så plötsligt insåg vi att man bygger Fehmarn Bält, och hur kommer det att påverka så att säga på den svenska sidan, och så hänger man inte riktigt med. Och det tror jag, oavsett färg på regering ska jag säga så, men där tror jag vi behöver tänka till. När det gäller alla de här sakerna, vi kommer nog inte ha exakt likadana regelverk alla gånger, men vi behöver ju se hur de jackar in i varandra. Ta till exempel om hela EU nu vill öka kraven på biodrivmedels konsumtion och inblandning. Mm. Hur kommer det påverka produktion, efterfråga, pris? Kommer vi få en situation där det land som betalar mest också får mest? Och hur driver det på vart biodrivmedlet hamnar? Och om det blir mer dyrt att blanda in det? Och vad får det för effekter? Det där tror jag att det där pratar vi knappt om i den nationella debatten. Men om EU ökar sin ambition
ambition, kommer det få effekter. Det är nästan tur att de har en låg ambition. Ja, det kan man säga. En annan sak är ju när vi inför bonus för att köpa schyssta, rena, bra bilar här, så ser vi ju tendenser att de exporteras till andra länder. Och då har vi använt svenska skattebetalarnas pengar i värsta fall så att säga för att premiera något som sen hamnar i andra länder. Det är ju ingen som vill detta, men det visar ju på behovet av att verkligen försöka samordna oss över landsgränser. Mm. Men Henrik, när du sa att bonusmalus är väldigt intressant, men det kommer inte införas i Danmark, sa du. Varför kommer det inte införas i Danmark? Nej, för det första har vi ju en utgångsläget helt annat beskattningsmodell för bilar. Med registreringsskatt. Så ta bort avgift, så det, alltså, en till en kan det ju inte göras. Men lignende tanke kunne man jo gøre, og det findes jo rent faktisk i dag, der findes et batterifradrag, for eksempel på stålæggen på batteriet, som gør, at visse biler bliver begunstiget, og andre gør ikke. For eksempel dem med meget store batterier gør ikke. Og det var det, man ønskede at gøre jo. Så det kommer ikke at ske. Men som et eksempel på det her med hvor svært det er at arbejde i et rammeværk. Nu arbejder vi for eksempel med Drive Now, som har free flow biler i København. Og det første, de sagde hos Drive Now, det er så, jamen, vi laver en hobby i Malmø. Så lader vi de her biler cirkulere over broen her. Det kunne være fantastisk jo. Der er mange, der pendler. Det kunne man godt bruge den til. Men det kunne ikke lade sig gøre. Den kom jo med danske nummerplader. Det kan ikke lade sig gøre. En svensker må ikke køre med danske nummerplader i Sverige. Og det er super kompliceret alt det her. Ja. Sådan simple regler, som kunne gøre en moderne forretningsmodel viable. Jamen det lader sig ikke gøre. Det er sådan små ting der, man ligesom ser i det daglige, og der er jo tusind andre regler, som man kunne tænke. Mm. Men er det lite dags at vi i de nordiska länderna sätter oss ner tillsammans? Tillsammans är de nordiska länderna hälften så stora som Kalifornien, både i omsättning och befolkning ungefär. Då börjar vi få en ordentlig makt. Är det dags att börja långsiktigt se om vi kan ta det bästa från varje land och finna någon fälles politik för de nordiska länderna som bygger på framgången i Norge? Vi behöver inte göra exakt samma, som tar det bästa av det. Nu har vi bonusmalus, reduktionsplikt, andra miljöfordonsdefinitioner innan. Och det som sker i Danmark, utbyggnaden av hydrogen. På andra områden är vi ju kopplade. Det är ju sådan, att vi bygger ju inte vannkraft i Danmark, fordi vi har ingen bjerge. Men det gör man så i Sverige och Norge. Så gengæld har vi vindmøller. Ja. Så på den måde är vi ju kopplade, så man kan ju godt tænke sig et større system. Også omkring elbilen, hvor man kunne nyttiggøre koblingen der. Præcis. Men det svåraste man gör subventioner, det är ju läckage, alltså det som du tar upp, att det finns en risk att de säljs till andra länder, så ingen vill det. Det var det som jag upplevde att vi la mest energi på för att försöka skapa regler för att motverka, och vi har försökt lägga in lite bromsar. Det är ingen garant att de inte försvinner, tyvärr, det måste man bevaka. Men jag tror definitivt att det finns två saker där jag för att vi skulle kunna ha ett gemensamt arbete i Norge. Det andra är precis det du tar upp, bilpool. Och det är ju för att det är sin linda. Så vi har ju fortfarande, vi är ju ett stad och där har vi möjlighet att påverka utvecklingen. Och då tänker jag att det finns ett fönster att kan få göra gemensamma regelverk. Jag träffade flera bilpoolsföretag i Köpenhamn på den tiden jag jobbade i Malmö. Och tittade just på möjligheten att komma över. I den kontexten skulle det vara väldigt logiskt. Och den andra är laddinfrastruktur. Mm. Oerhört viktigt att det blir standardiserat och enkelt, så att vi inte håller på att bygga upp olika modeller. Det är dumt. Ja. Och nu sker. Där har det kommit längre. Laddinfrastruktur. Explosionen sker ju. Ja. 17 000 laddpunkter har kommit till den här mandatperioden med statliga pengar. Och många fler utan statliga pengar. Så den explosionen sker ju här nu. Jessica. Nej, men när vi pratar om trender som sker och vad vi behöver samordna över landsgränser, så vill jag skicka med. Jag tror att det är tre olika trender vi behöver ha i åtanke när vi gör det. Jag var på ett utmärkt seminarium av Chalmers igår också, som bland annat tog upp detta. Men det sker ju den autonoma tekniken, det självkörande, det sker det hållbara, det utsläppsfria, och sen så har vi det delade. Alltså, kan vi få ihop de tre trenderna, så kan vi faktiskt revolutionera vårt transportsystem. Mm. Och jag tillhör de som tror att bilen kommer ha sin plats också i framtiden och i våra städer också för all del. Men jag tror att många vill dela bil. Ja. Och vill, ja, i den dagen det är möjlighet och säkert, och så kanske ha en självkörande bil. Mm. Men de här trenderna måste jacka in i varandra. Och jag tycker att det är lite tråkigt. Jag tror att vi hade sett fler som fimpade den egna bilen om man vågade lita på carsharing fullt ut. Att den fanns
fanns tillgänglig på ett sätt som gjorde att man hade samma flexibilitet. Och så. Men det måste vara en tidsfråga bara. Det är ju provat så länge. Jag tänkte, Britt, vill du närma dig scenen nu? För att nu har vi pratat om regional samverkan. Det är precis vad Great-projektet handlar om. Norra Tyskland, Danmark, Sverige, Norge. Det är ju samverkan över gränserna. Och om ni har frågor så vet ni vad tecknet är för jag vill ställa en fråga. Det är så här. Det måste ju vara härligt att höra om att det finns en vilja till att harmonisera. Det finns en vilja att jobba över gränserna. Hur lätt är det? Fungerar det i Great-projektet att bygga? Ni bygger laddinfrastruktur i tre länder. Ja, men det fungerar, tycker jag. Vi får upp de här snabbladdarna som är på 50 kilowatt då i vårt projekt. Det fungerar jättebra. E.ON gör ett jättebra jobb med det. Så att... Men det förhåller man sig ju till reglerna i de olika länderna. Vad vi såg när man gjorde handlingsplanen som mötte direktivet för alternativa drivmedel då, som var ett krav från EU att man skulle göra, där såg vi inget samarbete mellan länderna. Och det tyckte vi var jättesynd. För jag tror att alla hade tjänat på det långa loppet. Det var två ganska svaga förslag från både Danmark och Sverige till EU om planerna för alternativa drivmedel. Ja, men ett och ett blir tre, vet du. Så att om de hade lagt ihop dem då så hade de kanske kunnat resonera sig fram till något ännu vassare, tänkte jag. Men det kommer nya turer i det. Vi ska göra en revision av det ju. 2019 tror jag det är. Så att då hoppas jag att man har öppnat vägarna för samarbete, för det tror jag behövs. Och sen har ni tittat på det vi kallar i projektet policy measures, alltså vad gör olika städer, regioner, kommuner för att stötta miljöfordonsutvecklingen, och där har ni gått över alla länderna. Det håller vi på just nu med ett arbete över alla länderna, och där upplever vi ju att just det här som har beskrivits här på scenen, att det är en väldigt stor variation i vad man gör. Men vi försöker ändå att om man sprider de här olika vägarna att gå, olika styrmedel, olika incitament, så tror vi att man kan få en bättre grund att stå på och att man nappar på någonting liksom. Men vad är de gemensamma nämnarna? För att det kan ju inte vara helt olika ting som sker i Hamburg och Köpenhamn och Malmö och Göteborg och Oslo. Alltså förutom Danmark då, så har det ju varit den gemensamma nämnaren att man försöker sänka priset på elbilen, som fortfarande är lite för högt för gemene man. Och jag skulle vilja tillägga som något som inte alls kommit upp här då, att andrahandsmarknaden är jätteviktig. Och att vi kanske behöver ha något styrmedel, incitament för andrahandsmarknaden också. För att stoppa läckorna och för att få det lättare för människor som inte kan köpa en helt sprillans ny bil. För det är en jättestor investering. I Sverige säljs ju 50% av alla bilar till företag. De används tre år och sen går de ut på andrahandsmarknaden. Och inget ont om Norge, vi vill ju inte att de går till Norge. Vad kan man göra där? Kan man göra något för att de inte ska ta våra bilar? Begagnad bil, finns det något incitament om man att behålla ett värde när transaktioner sker efter tre år? Finns det någonting? Det tycker jag det är någonting man måste gräva i framöver. Men jag måste erkänna att det är rent om man tittar på det. När skattejuristerna kommer in så lär man sig att det inte är enkelt. Nej. Jag tror man ska ödmjuk inför komplexiteten i att åstadkomma det. Men jag tror att viljan, alltså behovet, att det vore bra. Inte minst då för att dämpa läckage, men också att underhålla marknaden. Men sen är också andrahandsmarknaden styrs av förstahandsmarknaden. För att det ska finnas bilar på andrahandsmarknaden så måste de komma in på förstahandsmarknaden. Och därför är det viktigt att styra förstahandsmarknaden både via förmånsreglerna och direkt. Men jag skulle också gärna titta på, det tycker jag är en uppgift framöver, andrahandsmarknaden. Men absolut med ödmjukhet att det regelmässigt är riktigt, riktigt svårt att göra. Varför går så många bilar på export? Ja, men en andrahands elbil borde vara jättepopulär. Är de för dyra eller betalar man för mycket i Norge? Eller vad är, vet ni det? Har ni tittat på det någonting? Jag menar, det förvånar mig. Det borde vara härligt för privatpersoner att köpa en begagnad elbil. Då får man chansen. Jag har uppfattat att de betalar mer i Norge. Det går och det är ju för den... Om jag då... Nu,
Tänkte jag killgissa lite? Ja. Ja. Jag tror att det beror på att den förändring som har skett i Norge har lett till en attitydförändring som man ser på elbilsägande på ett annat sätt. Om man är mindre liksom, rädd för att köpa en elbil i Norge och därför är priset högre i Norge än vad det är i Sverige. Och då går bilarna dit. Det kanske finns bättre gissningar i publiken. Vi ska se, vi hade två frågor i alla fall. Först, och du får säga vad du heter. Nu får du en mikrofon så du hörs i filmningen. Det där verkar bättre. Fredrik Holm, jag är här på uppdrag av Gröna Bilister, men tänkte berätta om en iakttagelse jag gjorde min roll som egenföretagare. Jag hade i uppdrag, jag kan inte gå in på detaljerna, jag skulle jämföra vägtrafikutsläppen från Gävleborg, Dalarna, Värmland i Sverige, Hedmark fylke och Akershus fylke. Där Akershus fylke skiljer sig ut från de andra fyra genom att vara tättbefolkat och ligga nära storstad och så vidare. Och när jag då tittar på vägtrafikrelaterade utsläpp räknat per capita så kan man ju tänka sig att de här fyra glesbygdslänen och fylkena hade höga utsläpp och Akershus hade låga. Och jag hade större förväntningar med tanke på all den elbilsuccé som du är en del av. Mm. Och till min oerhörda förvåning så upptäckte jag att det var precis tvärtom. Mm. Utsläppen per capita är högre i Akershus än i de här tre fylkena. Och jag tyckte det var skumt. Jag kollade med Transportøkonomisk institut i Oslo som sa att ja, vi har sett detsamma. Vår teori, killgissning Carolina, är att utskrotningen eller utfasningen av den gamla fossilbilen har inte alls fungerat. Den klassiska subventionsparadoxen. Vi har stimulerat bilägande genom att ge en väldigt massa presenter till elbilsägarna. Fine, ja, underbart för dig. Men ingen har riktigt orkat ta tag i nersidan av samma problem, nämligen att sen plocka undan de fossildrivna bilarna. Där fattas ju en del av policyutövningen. Ja, vi låter Marina svara. Ja. Jag kan i alla fall kommentera på, inte vår egen undersökelse, men elbilföreningen, den norska elbilföreningen. De har ju 60 000 kunder nu per dag. Och de genomför årliga undersökelser på allt möjligt som de svarar spörsmål på. Och 90% av dem har inte erstattat en elbil med att man tidigare tog buss eller tog tåg. Alltså man har erstattat en annan bil som man har skiftat ut. Så väldigt många har gjort det. Men jag vet inte om kösittning kan betyda ganska mycket. Det är väldigt många som bor i Akershus som sitter i kö in till Oslo. Sitter i kö länge, i vart fall ingen positiv när det gäller utsläpp vill jag prova. Men det är i vart fall 90% av dem som har byttat ut säger att man har byttat ut från en diesel eller personbil till en elbil. Det kan hända att förändringarna också kommer lite grann på sikt. Det kan finnas fördröjningar, men det är en intressant iakttagelse. Det är inte alltid... Får jag bara slägga in en sak också? Bara i sammanhanget, det är intressant, men en sak jag ofta funderar på när man pratar om det här med att alla måste köpa en ny bil, och det är dit att vi vill, så för att de ger lägre utsläpp per körd mil, så pratar vi inte lika ofta om produktionen av de här bilarna eller för all del av batterierna. Och det tror jag kommer vara en växande diskussion apropå att hitta förutsägbara regelverk och spelregler. Jag menar, du nämnde diesel innan, nu behöver vi inte fyr på oss i det, men det kanske kommer en framtid där vi sitter och diskuterar elbilar på samma sätt. Det vill säga, det var bra på ett sätt, men vad händer med produktionen då? Bara en spaning. Att det där kommer också, tror jag. Får inte ge oss in i det, för det är bara några minuter kvar. Med alla biodrivmedel finns det nackdelar. Men det är mycket större nackdelar med fossila drivmedel. Ja. Så det handlar om en utvecklingsfråga, att vi kommer förbi dem. Jag tänkte släppa in dig. Publiken är alltid viktiga, så att därför... Absolut. Fungerar den? Ja, det gör den. Jag heter John Hultén, är föreståndare för något som heter K2, Nationellt kunskapscenter för kollektivtrafik. Jag tänkte fortsätta lite grann på Norge-temat. Miljöministern sa tidigare att det finns både positiva och negativa erfarenheter från utvecklingen i Norge. Jag skulle gärna vilja veta vilka negativa erfarenheter syftar du på och håller du med? Okej, då börjar vi. Vad finns det för negativa erfarenheter som du tänker på? Är det bussfilerna eller? Ja, det är bussfilerna. Jag tycker när vi utformar styrmedel så ska vi skilja på bränsle, alltså framdrift av transportmedlet och upptagande av yta. Och att det är olika frågor. Och jag tror inte på att blanda ihop dem. Och ytanvändning styr vi genom trängselavgifter, parkeringsavgifter eller allokering, alltså kollektiv, hur vi blandar, vad vi säger, hur gatan får användas till. Och det är viktiga styrmedel att använda i våra städer för att få effektivisering. För det du trycker på är ju att man bara har bytt ut bilar men inte tagit möjligheten till att
effektivisera transportsystemet i samband med våra städer. Och sen så finns det andra styrmedel som handlar om framdriften, bränslet. Ja. Nu måste vi låta, vi har under en minut kvar. Marina, ett kort svar. Det är inte lika förmånligt att åka i bussfilerna längre. Det tog man bort. Ja. I starten så var nog det viktigt för en del. Alltså det var en del. Det var en packe med incentiver som faktiskt var väldigt viktigt för att få igång det här salget i Norge. Och det var en av dem. Men så såg man att bussen kom inte fram. Och det är ju absolut inte intentionen. Kollektivtransport ska alltid ha en förrang. Och det förstår alla. Det förstår också vi. Och det tänker vi. Alla elbilister förstår också det. Så då har man gjort en ändring. Så man kan fortsatt köra bussfil. Men man sitter mer än en person i bilen för att kunna göra det i vissa tider av dygnet. Bra. Britt, du har 7 sekunder att konkludera. Det var inte riktigt meningen, men vi fick frågor. Nej, men det fixar vi. Alltså vi hoppas ju nu med de här nya styrmedlen att försäljningen kommer att öka. För vi behöver en högre marknadsandel. Och det har ju bäring på detta med att utsläppen fortfarande är höga. Även om försäljningen har varit bra i Norge så är det fortfarande fantastiskt många. Inte fantastiskt alltså, men det är väldigt många dieselbilar och bensinbilar även där. Så att, och det har vi i Sverige också. Vi har 55 000 elbilar, vi har nästan 5 miljoner bilar i Sverige, personbilar. Så det är väl klart att det är en väldigt lång väg att gå innan vi får ner utsläppen från dem. Men redan nu leder vi EU-ligan. 6,3% av bilförsäljningen är laddbara bilar. Vi har tyvärr inte så mycket etanolbilar, gasbilarna börjar komma tillbaka igen. Och vi har väldigt mycket biodrivmedel i den svenska marknaden. Så det är en början. Vi ska komma ikapp Norge och gå förbi. Och vi välkomnar Danmark och ta upp fighten. Tack så mycket allihopa. Tack så mycket.